Först och främst, använd aldrig ditt BankID på uppmaning av någon annan. Om det är någon som hör av sig, oavsett om det är via sms, via mail, via telefon, via Facebook och sociala medier. Använd inte ditt BankID på uppmaning av någon annan. Det är det absolut enklaste, ska man säga, universalverktyget för att inte bli lurad. Om du väntar ett samtal från någon, du vet att banken eller pensionsmyndigheten eller försäkringsbolaget ska höra av sig. Utmana dem. Motring. Ta själv kontakt med företaget till exempel. Som vi hörde tidigare så är bedragarna väldigt duktiga på att få det att se ut som att de själva ringer ifrån banken. Man kan spoofa ett nummer till exempel. Det är lätt att få ett sms att se ut att det kommer ifrån banken eller från ett visst företag. Tänk efter före. Verkar det rimligt så att säga att jag har blivit utsatt för det här? Och om någon påstår att du har vunnit då? Det har ju hänt säkert att vi har vunnit olika saker. Ställ dig frågan, har du ens spelat i den här ICA-tävlingen till exempel? Har du ens ställt upp i ICA-tävlingen? Troligen inte. Vi kommer ju alla ihåg Leif Loket Olsson i Bingolotto. Han ringde ju upp och för ett antal år sedan och gav glada besked om färgfemman. Men för det första är Leif Loket Olsson pensionerad sedan länge. Och för det andra så avkrävde inte Leif Loket Olsson dina kortuppgifter eller bank-ID-inloggningar eller bankdosekoder i samband med detta. Du fick faktiskt spela på färgfemman ändå. Sammanfattningsvis, låna aldrig ut ditt bank-ID till någon. Ditt bank-ID är din personliga, starka ID-handling som du och endast du ska ansvara för och vårda ömt. Ge heller inte ut din kod eller koder från din bankdosa till någon. De här koderna används sedan till exempel för att komma in på internetbanken. Och de kan också användas för att skapa ett nytt bank-ID i ditt namn. Så att de här koderna är minst lika viktiga att skydda som ett bank-ID. Avslutningsvis då ett praktiskt tips ytterligare förutom det som vi hörde föregående talare. Om du är osäker på om det har hänt någonting så kan man till exempel använda tjänsten Min BankID-historik som finns tillgänglig i BankID-applikationen eller i programmet. Så gå in där och klicka på Min historik så kan du se precis vad som har hänt med ditt BankID. Vilka identifieringar eller vilka underskrifter har jag som användare gjort? Och mot vilka företag har jag gjort detta? Och är du osäker, ta kontakt med en närstående som du litar på. Ta kontakt med din bank. Och ta också kontakt och polisanmäl händelsen om du har blivit utsatt för ett bedrägeri.